ingen är... Du kan finna stjärtfjäll. Ett, två, tre! Då ska vi synge en sång som betyder väldigt mycket för oss. Special place in our hearts. Djupt in i hjärtat. Åh nej! Åh nej! Det var bara en liten... Vi ser inte ens någon. Ja, okej. Hej! Hej! Nu ska vi spela en väldigt fantastisk sång som betyder väldigt mycket för oss. Djupt in i hjärtat. En av dem. Nej, vänta lite. Shh! Kawa, chawa! Åh nej, han är inte med på videon. Åh nej, kom lite närmare Anna. Då vill vi flytta datan också. Nej, nu blir det alldeles snett. Okej, är du klar Anna? Sigrid? Igen. Jag hör riktigt med att du kan ha Sigrid eller inte. Det tar ett. Hej! Vem är det? Vem har du hört det? En miss. Men Miss Martin, kan det være Anders? Ok! Ok, nå er faktisk filmen da. Ok. Er du klar, Sigrid? Nei. Er du klar, Sigrid? Ja, jeg kan prøve, men jeg lover ikke. 1, 2, 3. Mange. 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 Mange, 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 mange bjuder. Mange bjuder. Tomteblå. Mange bjuder. Jag kan inte sjunga. Jag kan sjunga. Inte jag. Mange bjuder. Mange. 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 Mange bjuder. Mange. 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 Det är ju akkurat det där. Okej, nu blir jag seriös. Vad sker det inget?